Jeg var for den, hvorfor ondt det? Ja, men det er ikke klart, jeg selv tænker. Så kan man da kætte af så var. Så jeg kom slap af trus. Lam devek og måske gebati. Oh, my son, Kapes. The Yule is kek. Men vi lever ju en av oss av isp. Isti momina i det som grabbar sig honom. Lo är från en supertal. Jag har en sikt i samhälle. Oh, kom jag då? Vad är nu? Från du spapel fag haiku? Men sorry, Sue, det är jag. Men vadå? Säg jag kom slappa trus. Sorry, jag lovar honom för. Och massa mer i bäran lissa om det vörs. Lam devek och monsa och gabati. Woho, men man då leva jano och azup setanus. Är disco för sig tatsi? Spoj! Isti momino i det för sin klappa sig honom. Där tar han väl en sin krona. Han får sig på mig för lino pimpi. I mörde du, att du fajsa du. Ja, i sett det tals i sig det tänker. Men sorry, så är det jag. Skoja, kom sig du vann. Sei o com sla patrus. Ha fanno petto dana. Ha fanno felino pemfi. Lam deve comonza gabati. It is for se taxi. Leje, però si la pa halba. Ton viva dus ne keta. Ne. Ta ku ni en ta en en no. Ta en lam ke. Ta ni sa. Kavan don't know of Noe. Do you support the yellow bedeve? Riva Balanoff Aranam. O Kavan non tafa bel segula roma. Fana pito tanesto. No, me lama no fumo mero disi. Amara non loma ambioni. La moriete. The way ahead is it's up for a look. Trabem? La moriete. Lizu e tip se zombo. Da su tole se tutto no? I'll say Barra's the group. Oh, my God. You ask. Look, I'm from the super town. So I'm never done. Yellow pale villa duas cortes.